Ja, nu har det gått 50 år sedan Ulla Höglund mördades. Mm. Du vet vem du var? Ja, det menar jag att jag gör. Ulla har inlett ett förhållande med en person som de känner ett år innan hon blir mördad, och gärningsmannen är den mannen. Irving har inte med det här att göra. Han är omedveten om den här relationen som hon har. Vad har du för bevisning då som stöder din teori? Ja, det som fick mig att haja till var att jag hade en bestämd uppfattning om det var. Det rings ett anonymt samtal till en polis. Och det finns nedtecknat. Och han beskriver då vad han har råkat av en slump springa på Ulla. Men han vill vara anonym, han vill inte bli inblandad. Men han kan beskriva var hon ligger. Och jag vet ju under vilka omständigheter hon återfanns, att det är fullkomligt omöjligt att du av en slump skulle ha sprungit på henne. Hon syns helt enkelt. Hon är instoppad under en tät gran. Men hur som helst, så här säger jag. Jag kan beskriva vägen för det. Åk in mot Hallinge sedan några hundra meter och fram till en nyanlagd parkeringsplats på vänster sida. Det finns grovt grus och singel på den. Det hör till saken att Irving jobbar i byggbranschen. Och det gör även den här mannen. Irving är död. Han dog för snart 6 år sedan. Men den andra göken, han lever. Så han får gärna höra av sig, så kan han få frid med sitt samvete. Ja, har du varit sugen på att söka upp honom? Nej, men i ett läge så finns det bevisning som idag hade räckt för att fälla honom. Man har nämligen på Ullas döda kropp så har man säkrat ett antal manliga könshår. Jag vill minnas att det var 9 stycken. Och på dem kan man sen få fram ett DNA. Och jag letar med toke efter dem där, för de finns förtecknade i beslagsprotokollet, men sen har de försvunnit. Ja, det här var före DNAs tid. Före DNA. Idag så hade det gått, va? Och då hade det varit en enkel genomsökning i närområdet av manliga bekanta, så nog hade man då kunnat fästa honom till den här gärningen allt. Den här BO:n som ligger här, det är den som hon är strypt med. Ja, varför då? Ja, det har föregått av frivillig sexuell samvaro. Kärlekskullen har ju inte fått sitt namn av en slump, va? Ligger ungefär en mil från Södertälje centrum där hon har lämnat av Irving uppe vid skolan på den här tyska kursen som hon har skrivit in honom i. Det är hennes andningshål de där en gång i veckan hon ska träffa. Det här är ett långvarigt förhållande i din idé. Det har pågått ungefär ett år. En del människor har räknat ut det här av egen kraft som kände dem vid den tiden. Och de får gärna höra av sig igen med kompletterande information om de har någon. Hur framlevde Irving sina dagar då? Han lämnar landet ganska snart. Utredningen läggs ner omgående. Polisen har ju bestämt sig. Va? Och man vill inte gå till rättelse med sig själva. Det är riksåklagaren som avbryter den här sorgliga föreställningen så fort han får vetskap om vad innehållet består av. Så att rättegången pågår bara en vecka. Och sen läggs den ner och så tas den inte upp igen, så han går loss. Samtidigt så är han ju dömd i den allmänna meningen. Va? Och då löser han det. Han är ingenjör, han har ingen konst att få jobb utomlands. Han lämnar landet.